Då var det dags att lägga till användare, kursdeltagare, till din Moodle-kurs. Och det kan göras på två olika sätt. Vi går till kursadministration och till användare. Och vi börjar med att lägga till användare manuellt och en och en. Och det måste du som lärare göra. Då går vi till registrera användare. Vi väljer studerande. Här är tilldelade roller. Och så söker vi de elever som finns här registrerade. Du kan alltså inte välja en sån elev som ännu inte har registrerat och verifiera sig på Moodle. Och så trycker jag på registrera. Och nu är eleven anmäld och satt in på din kurs. Om du vill att eleverna ska själva sköta det, det är också det vanligaste sättet. Så då går vi till metoder för registrering. Och det vi ska välja är självregistrering. Och vi tar bort streck från ögat. Vi alltså aktiverar. Och så försäkrar vi oss om att självregistreringen är tillåten. Vi tillåter att den är i bruk, att man tar emot nya registreringar. Och vi kan lägga en kursnyckel. Kursnyckel är inget lösenord, det är mera som en portkod. Med hjälp av den här så kan vi hålla obehöriga på utsidan, men de riktiga eleverna ska ändå med en viss enkelhet komma in på kursen. Så här på kursnyckeln så ska vi gärna använda ett ord som är tillräckligt enkelt för att komma ihåg. Den här ska du då alltså skicka åt eleverna. Här kan vi välja hur länge registreringen kan pågå. Vi kan sätta max antal deltagare och vi kan skriva ett meddelande som skickas till deltagarnas e-post. Nu är den i bruk och nu ska en elev ha möjlighet att registrera sig själv. Och nu går eleven in och ska registrera sig. Här ser vi att självregistreringen är möjlig. Så vi klickar på kursens namn. Och det är här som kursnyckeln eller portkoden behövs. Utan den kommer inte eleven in. Och nu är deltagaren inne på kursen.